Välkommen till Arvika, den vackra småstaden som så skönt ligger i en glänta på en sluttning i den värmländska storskogen in till sjön Glafsfjorden. Fjorden har genom Vänern och Göta älv förbindelse med Västerhavet. Det innebär att båtar från hela världen kan ses i småbåtshamnen i Arvika, som faktiskt är Sveriges innersta hamn. Förutom sjön Glafsfjorden finns runt om i den 10 mil långa och 5 mil breda kommunen många sjöar. Faktiskt lika många som dagarna på ett år. Och mellan sjöarna finns underbara naturområden och skogsområden som sommartid inbjuder till fiske, kanoting och friluftsliv. Glasskogen i kommunens västra del är ett naturområde som årligen lockar tiotusentals besökare. Här har man också stora chanser att få se den svenska skogens konung. Arvika har också ett strategiskt läge vid stambanan mellan Oslo och Stockholm med bra tågförbindelser i båda riktningarna. Stadskärnan är unik med sitt tydliga rutnätsystem, raka gator, kvadratiska kvarter. En mycket tydlig och skönt välkomnande stadsbild med torget i centrum, järnvägsstationen och anblicken av den vackra kyrkan på stadens krön. Konsten lever i Arvika, inte minst på det kända Rackstadmuseet, där man kan se målningar och skulpturer från de berömda konstnärer som för mer än 100 år sedan etablerade sig här och utvecklade det som blev Rackstadkolonin. Christian Eriksson, Gustav Fjästad, Bror Ahlgrensson, Fritz Lindström med flera. I stadens centrum kan man också se yttringar av den starka och framgångsrika konstnärstraditionen. På torget poserar Fågelmannen, en mycket spektakulär skulptur av Liss Eriksson. Och på gågatan intill står en av stadens verkliga profiler, Elis i Taserud. Konsthantverket har levt i nära samarbete, nästan som i symbios med konsten i Arvika, och gör så även idag. Arvika konsthantverk, Ulla Nilssons keramikverkstad i Långvak och Klespos linneväveri är väl värda ett besök. Som en symbol för konsten och konsthantverket står en gigantisk taserudstake vid den östra infarten i staden. Stadsparken är för många människor en lunga, där man kan sitta på en bänk i den långa pergolan, vila i någon av de utplacerade hängmattorna eller ha picknick på gräsmattan, samtidigt som man njuter av de oerhört vackra planteringarna. Intill stadsparken ligger Sågudden, Arvikas eget lilla Skansen, med museum, många gamla byggnader, kaffeservering sommartid och även här en fin lekpark. Vill man vara bekväm tar man sommartid sightseeingtåget Ferdinand från torget till Sågudden. Intresset för fordon och motorsport har alltid funnits i Arvika. Härifrån kommer ju kända förarprofiler som Per Eklund och Kenny Bräck. Och på Arvika fordonsmuseum får den bil- och motorintresserade verkligen sitt lystmäte. Arvika har under det senaste decenniet utvecklats till en verklig nöjesstad. Allt fler krogar och restauranger har öppnat. Nöjesutvecklingen har skett i kölvattnet av Arvika-festivalen, som nu efterföljs av Arvika Hamnfest och en rad andra publika evenemang som lockar mycket folk. Eller som någon uttryckte det, i Arvika finns ett starkt evenemangshjärta. Det rika nöjes- och musiklivet utgår ursprungligen från den kraftfulla musiktraditionen som finns i Arvika, där Musikhögskolan Ingesund har en viktig roll. Arvika är den pittoreska och charmiga småstaden där man kan känna en tydligt kittlande känsla av storstad.